vi som arbetar i Bodens kommun har mod och kompetens. Tillsammans skapar vi framtidens välfärdssamhälle. Med vårt värdskap möter vi bodensarna i vardagen. Och här är alla välkomna. Vår värdegrund vägleder oss i vårt dagliga arbete. Som Bodens största arbetsgivare har vi en möjlighet att visa vägen. Tillsammans med bodensarna bygger vi ett samhälle vi kan vara stolta över. När vi ställs inför utmaningar delar vi med oss av vår kunskap och stöttar varandra. När samhället förändras behöver vi visa mod och ha tillit till varandra. Tillsammans gör vi varandra och Boden bättre. Tillsammans skapar vi framtidens välfärdssamhälle.